auch hin mit einem Pommesalat, oder was? Ich bin hier in meinem Brot von euch. Der war jetzt immer da. Zoom. Gå vägen och så ner bort på vägen nej. Där ja. Vet inte om det är lite för vått där. Jag tror det kan bli blöt men. Ja, forsiktig der, det er nok litt djupere.